Jo, god middag. Välkomna till denna andra föreläsning i databaskursen. Det vi ska göra idag är att vi ska prata om datamodellering, hur man beskriver världen så att man sen kan stoppa in den världen, eller i alla fall beskrivningen av den, i en databas. Och i samband med det ska jag prata om inlärningsuppgift 1 också, som ska lämnas in nu på fredag senast, och som handlar just om datamodellering. Och sen ska jag nämna labbgrupperna nu. Tittar man på användningssidan på webben så har nästan alla använts i labbgrupp 1, tror jag, och sen några få i de andra. Det går att överanmäla sig. Det finns 10 extra platser i varje labbgrupp. Men tanken med det är då att alla brukar inte komma på alla tillfällen, men en del har egna datorer. Så att även om det bara finns 20 datorer i varje labblokal och så, brukar det funka ändå, men det blir ju ändå lite trångt kanske ibland och så. Och jag rekommenderar att om ni har möjlighet att gå på de andra tiderna, byt dem. Okej. Då ska vi gå igång med datamodellering. Och som vanligt avbryt gärna om det är någonting ni undrar över, om jag säger det konstigt eller så. Tanken nu är att de flesta databaser nu för tiden jobbar med tabeller. Och man skulle kunna börja direkt med att bestämma vilka tabeller man ska ha i den. Vi ska ha en databas som beskriver skolan. Vi har en tabell som heter student och en som heter lärare. Och så har vi lite kolumner för personnummer och namn och vad det kan vara. Men tabeller är inte alltid så lätt att börja med. Tabeller är inte alltid så lätt att börja med. Till exempel måste man ibland ha extra tabeller som behövs för att knyta ihop andra tabeller. Och det kan bli lite krångligt. Så därför brukar man börja med något som man kallar begreppsmässiga eller konceptuella sätt att beskriva något. Som alltså mer utgår från de begrepp och de koncept som vi har i den riktiga världen. Istället för databasens tabeller. Ett sånt sätt att jobba är ER-diagram. Och ER-diagram står för Entity Relationship Diagram. Och Entity är ungefär samma sak som objekt, kan man tänka sig. Och Relationship kan vi kalla för samband. Tanken är att entitet på svenska ska vara ännu lite mer abstrakt än objekt. Alltså ett objekt, då är det någon form av sak, kan man säga. Men entitet, Skogsindustriarbetareförbundet till exempel, det är kanske mer entitet än ett objekt som man tar. Och det vi gör då, det är att vi börjar med att identifiera vilka objekt som finns och sen hur de hänger ihop med samband. Till exempel att vi har personer i databasen. Här har vi några stycken personer. Och så bor de i hus. Ja, det där är än så länge inte ett diagram, utan det här är bara en bild av hur det ser ut i världen. De här två personerna kanske bor i det huset. Den personen bor i det huset. Och vi kan ju ha med ytterligare en person här som inte bor i något hus. Hur ritar vi upp det där som ett diagram, ett ER-diagram? Jo, vi ritar en fyrkant och skriver personer. Och det betyder just att databasen innehåller personer. Och så ritar vi upp hus. Databasen innehåller hus. Och så har vi de där kopplingarna emellan dem, att personerna bor i huset. Jag skriver bor i här så att man ser vad det här betyder. Ja, då ritar vi det som en sån här diamantbox som knyter ihop personer och hus. Och så skriver vi bor i på den här listan.
kan vi tänka oss att det finns bilar också, bara för att visa att vi kan ha ytterligare grejer. Notera nu att jag skriver bil och person för att det här är datatyper snarare än mängder av bilar och personer. Så vi har entitetstyperna person, hus och bil. Jag ritar en liten bil och skriver entitetstyp. För det är då typen av entitet, inte en viss enskild entitet. Och på samma sätt bor i, vi kallar det för sambandstyp. Här är ju de olika sambanden, men alla är av typen bor i. Okay. Och skilj nu noga på data och schema, för att det som jag har ritat här nu, det är data. Eller en beskrivning av data. Medan det här är schemat. För att E-diagrammet är en form av schema. Ni kommer ihåg att schema är någonting som beskriver vad som går att ha i databasen. Och schemat här beskriver att personen bor i hus och så finns det bilar också. Nästa grej som man kan vilja tala om här, det är vilka typer av de här kopplingarna. Vilka typer av kopplingar är det egentligen? Är det så att en person kan bo i flera hus? Kan det bo flera personer i samma hus? Måste det bo en person i varje hus? Och så vidare. Och det första, det här med om det är många i varje eller en i många eller hur det är för någonting. Det brukar vi kalla kardinalitetsförhållanden. Och i det här fallet, ja, det verkar som att varje person bor i bara ett enda hus. Och det stämmer väl ganska väl med verkligheten. Så då ritar jag en etta här. Varje person bor i ett hus. Eller i alla fall högst ett hus, för här är någon som inte bor i något hus. Hur är det med husen då? Kan det bo flera personer i varje hus? Ja, det ser det ut att göra i alla fall där. Och då kallar vi det här för ett många till ett samband. För att symbolisera många så ritar jag ett stort enda stora bokstaven Niklas. Och så skriver jag många till ett samband. Förstås så blir det ett till många samband om man läser åt andra hållet. Man kan ha andra typer av samband. Säg att personerna kör bilarna här. Ja, då är det förmodligen det vi kallar ett ett till ett samband. Att åtminstone vid ett och samma tillfälle så kan varje person bara köra en enda bil. Och varje bil körs förhoppningsvis av en enda person. Så där är ett till ett samband. Då ser vi hur saker hänger ihop. Ja, vi kan faktiskt ha ytterligare en typ av samband här, och det är många till många samband. Låt oss säga att vi tar ett ägersamband mellan personer och hus. Personerna äger hus. Och då är det förstås så att varje person kan äga flera hus. Och ett hus kan ägas gemensamt av flera personer. Och då får vi rita ett nytt samband här mellan personer och hus. Här. Och så skriver jag äger. Och många till många, jag skriver ett en där. Och då brukar man skriva en på andra sidan så man inte ska tro att det måste vara samma på bägge sidorna. Många samband. Så. Förhoppningsvis så ska det här då vara lättare att förstå än att börja jobba med tabeller direkt.
I synnerhet om man håller på och pratar med de som vill ha den här databasen, om man vill göra någon annan. Och de vill ha en, kunna lagra det här och det här. Ja, då kan det vara lättare att rita upp på det här viset än att hålla på och visa de tabeller och så hänger man inte riktigt med på vad som får det här. Och ja, det är ingenting konstigt att man har flera olika samband mellan två stycken olika entitetsstyrkor här. Det går. Nästa grej vi ska ange, det är det här med, kan man ha personer som inte bor i något hus? Och ja, det kan. Och uppenbarligen, om man tittar på bilden, så kan det vara hus som ni inte bor i. Och det stämmer med hur vi har ritat här. Men om man nu kräver till exempel att ja, vi ska överhuvudtaget inte ha med några tomma hus idag. Alltså. Vi tillåter inga tomma hus. Då kan man rita upp det vi kallar fullständigt deltagande. Ni ser att jag ritar ett dubbelsträck här. Och vad då fullständigt deltagande? Jo, alla husen måste alltså delta i minst ett sånt här bor i samband. Det är det som fullständigt deltagande betyder. Det vill säga, det får inte finnas några hus som ingen bor. Så vi skriver fullständigt deltagande. Och hade jag ritat ett dubbelsträck här, ja, då hade det varit fullständigt deltagande för personer. Att alla personer måste bo i något hus. Och notera nu att det blir lite baklängesläsning här. Personer bor i ett hus. Men det här dubbelsträcket som står under ettan där, det betyder att det är fullständigt deltagande för husen. Det får inte finnas några tomma hus. Det finns lite olika sätt att rita de här diagrammen. I synnerhet när det gäller de här kopplingarna med ett till många och många till många och så vidare. Men det här är den ganska så ursprungliga ER-schema, sättet att rita ER-schema. Så vi jobbar med den. Ja, då har vi grunderna i databasen som vi ska göra. Men personer och husen och bilarna måste ju ha egenskaper också. Så det ska vi rita upp. Och då ritar vi det med sådana här små bubblor. Vi säger varje person har ett namn. Varje person har, vi kan säga att varje person har ett nummer också för att kunna hålla reda på dem. Och vi vill säga att nummer är en nyckel, det vill säga två personer kan inte ha samma nummer utan nummer är lika. Ja, då stryker vi under numret. Och husen, ja, de kanske också har egenskaper, säger att husen har färg. Och de kan ha en adress så att man vet var huset ligger någonstans. På det viset. Även sambandstyperna kan ha egenskaper. Till exempel bor i här. Ja, säg att vi kan hålla reda på inflyttningsåret. Var ska vi rita ut det? Ja, vi kan ju inte rita ut inflyttningsår på hus. För att om två personer bor i samma hus så kan de ha flyttat in i olika tillfällen. Vi skulle kunna sätta det på person. För personen bor bara i ett enda hus. Men det känns också, det hör liksom inte riktigt till personer. Och dessutom finns det personer som inte bor i ett hus, som inte har något inflyttningsår. Utan det verkar väl mest vettigt att sätta inflyttningsåret på själva bor-i-sambandet. Så gör vi det. Inflyttningsår skriver jag. Och en del andra saker måste man sätta på samband. Säg att vi vill hålla reda på ägarsambandet här. Det är inte säkert att man delar lika på huset, utan en person kan äga 50% och sen två andra som äger 25% var. Så procentandelen av hur mycket av huset man äger, det hör till ägarsamband. För att ja,
Det är ju inte någonting som hör till huset om det är flera olika personer som äger huset. Och det är inte någonting som hör till personen om samma person kan äga flera hus. Så där måste vi sätta det på ägarsamband. Just eftersom det är ett mål att det går i samband. Om man drar en pil från, om man kopplar ihop äger och bil, då blir det vi kallar ett trevägssamband. Då har vi en person, ett hus och en bil som kopplas ihop på något sätt. Och då kan en person inte äga en bil utan att det är ett hus inblandat. Så det är ett annat ägersamband som man får koppla ihop personen och bilen. Något annat? Det här är de grunder nu som behövs och mer diagram egentligen för att klara av att göra uppgift 1. Men vi ska gå vidare och lära oss mer saker om de uppgifterna innan vi kommer in på det. Fråga. Vad är det som säger att det är bilen som inte kör personen liksom i diagrammet? Ja, det är för att man förstår, ska jag säga. Det här med att rita upp fler diagram så att det blir begripligt, det är en hel konst. Person, läser man här utifrån ner så har du personen kör en bil, ungefär som personen bor i hus. Men det skulle ju gå att vända då. Men då får man skriva något annat här för att det ska bli begripligt. Då får man skriva bebos av, eller något annat hus, bebos av personen. Bilen körs av. Men det normala är att man bara läser i ordning på det här viset. Ska jag sen kan man ju kalla det körsamband eller sånt om man tycker att det ska vara och vända på det hur som helst, men då tycker jag då blir det bara svårläst. Så jag tycker det är bättre att förutsätta att man läser någonting från vänster till höger eller uppifrån. Och det är inte alltid så lätt att få ihop det här när man har många entitetstyper och många kopplingar med det, för att då ska man liksom rita på ett slikt sätt, så att det är inte alltid så lätt. Något annat? Och som sagt, skilj på schema och data här. Om jag tar ett annat exempel, jag har personer. Och sen ritar jag en sån här koppling. Vän med. Då skulle man ju lätt kunna tro att det där betyder att vi har en person som är vän med sig själv. Men det är ju inte alls det betyder, utan det betyder att i databasen så har vi ett antal personer. Och de personerna är vänner med andra personer. Så till exempel den personen kan vara vän med den. Den kan vara vän med den. Och det finns egentligen ingenting som förbjuder att man är vän med sig själv. Men det är inte så att man måste vara vän med sig själv. Och det personer är vänner med personer. Okej. Okay. Det här som jag säger, det finns i kapitel 2 i boken, och om man inte hunnit skaffa boken så kan man klicka sig fram till webbkursen där ungefär samma saker, fast det är lite äldre version, finns att läsa. Och just det, jag sa att man ska skilja på schema och data. Man ska också skilja på tabeller och ER-diagram. Sen när vi jobbar med det här och gör tabeller så kommer det förmodligen att vara så att ja, i databasen så skapar vi en tabell person, vi skapar en tabell hus, vi skapar en tabell bil, eller vi kanske kallar det bilar och personer istället. Och de kommer att vara kopplade till varandra, men det är inte riktigt samma sak vi ritar här. Och här är det ju entitetstypen. Och många entitetstyper kommer att bli tabeller i databasen, men inte alla. Och det kan hända att det dyker upp tabeller i databasen som inte motsvaras av entitetstyper. Så att det är inte samma sak. Det där är inte tabeller. Okay.
En annan sak som man inte ska göra, det är följande. Säg att vi ska göra en databas över universitetet. Vi ska ha studenter, lärare, kurser och så. Och då är det lätt att man börjar med att ja, vi ska göra ett e-diagram. Och så skriver jag då entitetsstyrkan universitet. Men då är det som en fel med det där. Det är inte en bra början. Det betyder flera universitet. Ja, det där är ju en entitetstyp. Det här säger att ja, i databasen så kommer vi ha ett antal universitet. Det är lite av dem också som ni får tänka på den här universitet. Och det var inte riktigt det jag ville säga, utan jag ville ju säga att jag ska göra en databas om universitetet. Och det här hade kanske passat bättre då som någon sorts överskrift över allt. Men det kanske inte passar så bra som en entitetstyp. Vi ska titta på lite mer saker man kan göra då. Och det första är något som vi kallar sammansatta attribut. Vi har våra personer. Och sen vill vi lagra telefonen. Men telefonnummer är som ni vet sammansatta av, ja, det fortfarande heter riktnummer. Jag skriver så. Och sen något som jag tror man kallar abonnentsnummer. Och ritar man det på det här viset, ja, då säger vi just det. Telefon är ett attribut som är sammansatt av riktnummer och abonnenter. Det vill säga varje person har ett telefonnummer eller telefonnummer. Består av riktnummer. Sen kan man ha flera telefonnummer. Och då kan man rita det på det här viset. Jag skriver telefon. Och sen drar jag en dubbelring runt i. Det kallar vi då ett flervärt attribut. Och det där var ett sammansatt. Sen kommer vi så småningom att se hur man översätter det här till tabeller så att vi faktiskt kan få in det i vår databas. För att det är väldigt få databaser med några som jobbar med e-diagram från början. Utan man måste översätta till något annat för att kunna lägga in i databasen. Vi kan ha en variant till på attribut som kallas härledda attribut. Jag får rita våra hus igen här. Och sen hade vi ju personer som bodde i huset. Många till ett. Säg att jag nu vill ha veta hur många personer som bor i varje hus. Ja, det vet vi ju egentligen redan. För att i databasen kommer sen lagra för varje person vilket hus den personen bor. Men för att räkna det antalet så gör jag ett attribut här och skriver antal boende. Och tanken med ett härligt attribut, härligt betyder att man räknar ut utifrån något annat, det är att vi ska låta bli att lagra det i databasen. Det ska inte vara med. Men däremot ska det gå att räkna ut utifrån andra data som finns i databasen. Och det är just bor i koppling. Jag skriver härligt attribut.
Nästa sak vi ska kolla på, det är något som vi kallar svaga entitetstyper. Det vi har sett hittills, personerna, husen och bilarna, det har varit vanliga entitetstyper, eller starka skulle man kunna kalla dem. Men vad är en svag entitetstyp? Ja, enkelt uttryckt så är det en entitet där, eller en entitetstyp där entiteterna inte har en egen nyckel. Säg att vi ska prata om vilket rum hemma jag glömde min telefon i. Ja, då säger man ju köket, eller vardagsrummet. Men om nu Öbo eller något annat stort bostadsföretag ska prata om rum. Till exempel för att de ska komma hem och tapetsera om eller något sådant. Ja, de kan ju inte tala om köket och vardagsrummet. För att i deras lägenheter så finns det tusentals kök och vardagsrum. Utan det de gör då det är att de säger någonting i stil med ja, köket i lägenhet nummer 735. Vardagsrummet i lägenhet 8212. Någonting sånt säger istället. Ja, de skulle förstås kunna ge varje rum i varje lägenhet ett helt unikt nummer. Så att mitt kök heter rum 71212 och mitt vardagsrum heter rum 3915. Då hade ju varje rum ett helt eget nummer, en egen nyckel. Och om de ska komma hem och tapetsera så kan målarna veta att vi ska åka till det här rummet där. Men det blir ju lite konstigt. Så att det man gör är sån här sammansatt nyckel. Man har, för att identifiera köket så säger man dels köket och sen vilken lägenhet. Om vi ska rita upp det, då gör vi det. Jag börjar med att skriva lägenhet här. En vanlig stark entitetstyp. Med ett eget nummer som nyckel. Och sen ritar jag en dubbelfyrkant på det här viset. Och skriver rum. Du räckte som sagt namn och inte för att identifiera vilket rum det var bland Öbos alla rum. Men i en viss lägenhet. Så jag stryker under med sådana här sträckad linje. Och så kallar jag det för en partiell nyckel. För att ja, det funkar inte som nyckel men det är en del i en nyckel. Det här var en svag identitetstyp. Och rummet kan sedan ha ytterligare egenskaper, till exempel golvyta eller sånt. Så. Nu för att tala om vilken vanlig identitetstyp som det här rummet hör till. Så måste vi ha ett samband för att som sagt, då, rum har ingen egen nyckel. Rum kan inte flyta runt lösa i datan också. Utan de måste höra ihop med en lägenhet. Så måste vi alltid ha en koppling här. Lägenheten har rum på det här viset. Och eftersom rummen då aldrig kan vara lösa, måste höra till en lägenhet, så är det fullständigt deltagande. Och när det gäller ett till många och många till många sånt här, ja, varje rum har till en lägenhet. Och varje lägenhet har många rum, så jag skriver ett och stora Niklas, ett till många. Och det är typiskt så det är när man har en svag entitetstyp. Att den här starka entitetstypen lägenhet har många rum, varje rum har till exakt en lägenhet. Och för att vi ska nu veta vilket sånt här samband som är det som vi använder för att identifiera vilket kök det är. Det skulle ju kunna vara så att vi hade så här att varje rum har fönster också.
för att veta att det är just det här sambandet som kopplar upp runt belägenheten som är det identifierade sambandet, så ritar vi det också som en sån här dubbelsträcka, i det här fallet diamantbox, och så kallar vi det identifierande samband. Frågor på svaga entitetstyp. Tänkte ni med på det? Inte, idén med en svag entitetstyp är inte så mycket att den måste höra ihop med en viss annan sak, rum och rum belägenhet, utan det är just det här att det går inte att identifiera ett enskilt rum bara med namnet, utan man måste också veta vilken lägenhet det är som det har. Ska vi kolla på ytterligare en sak? Objektifiering av sambandstyper. Och sambandstyper. Vad är det för det? Ja, vi kan ju utgå från det här bor i sambandet som vi hade förut, att personerna bor i hus. Och vi hade sagt att varje person bor i ett och minst ett hus, medan ett hus har många personer. Och då ska jag väl säga också att det här med många, när man pratar E-diagram, det betyder inte nödvändigtvis att det måste vara minst 7 eller något sånt, utan egentligen betyder det bara 0, 1 eller fler. Så när jag säger att i varje hus bor många personer, så är det egentligen bara ett annat sätt att säga att ja, det kan vara mer än en. Så att många är lika med, ja, allt från ingen till hur många som helst. Jag frågar då bara, kan man skriva typ 3, att det kan bo bara nej, 3? Utan det är bara 1 eller 2? Det enda som finns är 1 eller många. Vi kan bara räkna till 1. Eller ja, kan och kan. Man kan ju göra, tänka sig en annan, lite ny då, variant av E-diagram där det går att skriva så. Det är de flesta som ser det skulle förmodligen förstå vad man menar. Men här så är det bara ett och många som finns. Jo! Bor i sambandet här. Det kan ju vara så att vi betraktar det som huvudsaken med datan. Det är inte personen och husen som råkar det vara så att vi har kopplat ihop personerna med husen. Utan det är själva boendet här som är det viktiga. Och då kan man göra en entitetstyp av det sambandet. Vi tänker oss att bor i då blir, ja, vi kan kalla det boende. Och så har vi det här inflyttningsåret när detta boende påbörjas. Och hur ska vi då rita resten av personerna och husen? Ja, personerna och husen är kvar precis som de var. Men vi måste koppla ihop person med boende och boende med hus. För att, ja, att en person har ett boende och i huset pågår ett boende. Det är egentligen det vi säger där, det bor i sambandet. Så jag gör sådär och personen har boende och boendet sker i, får jag skriva, för att kunna hitta på någonting som låter där. Så nu är boendet en egen entitetstyp eller ett eget objekt kan man säga. Vi har gjort en sak också istället för bara en koppling mellan andra saker.
Om jag ska rita sådana här många till många kopplingar och saker, hur ska det se ut då? Det ska stämma överens med det som var där borta. Databasen ska fortfarande säga samma sak, det ska gå att lagra samma saker, men det är boendet som en entitetstyp. Personer har boende. Och många till ett eller ett till många eller vad för något. Kan en person ha flera boenden? Vi sa ju förut att varje person bor i ett hus. Och ettan betyder ju att eftersom det kunde finnas personer utan boende så är det noll eller ett som står här. Varje person bor i ett hus eller inget. Så hur ska det se ut här? Personen har hur många boenden? Ett. Ett, ja precis. Och ett boende, hur många personer har det ihop med? En. Ja. För att varje boende objekt här blir liksom att en viss person bor i ett visst hus. Hur är det med fullständigt deltagande då? Kan man ha lösa boenden utan personer? Ja, det verkar lite konstigt. Vi tänker oss att varje boende måste höra ihop med en viss person. För det är ju det som vi har här. Ett bo-i-samband kan inte finnas utan att det är hopkopplat med en viss person och ett hus. Ska det vara fullständigt deltagande på den sidan då? Att varje person måste vara med i något boende? Nej, för att personerna behövde inte bo i något hus. Om vi tittar på andra sidan. Boende sker i hus. Hur är det med först många till många och ett till ett och allt det här? Många. Många till ett, stämmer det? Ja, det gör det. Varje boende hör ihop, sker i ett enda hus. För ett boende är just att en person bor i ett hus. Men eftersom det kan bo flera personer i varje hus, ja, då är det förstås så att i ett hus kan det ske många boende. Det här med fullständigt deltagande då, hur blir det med det? Kan det vara någon dubbelsträck? Boende kan inte vara fritt på den sidan heller. Vad sa du? Boende kan inte vara fritt på den sidan heller. Man får väl besöka där också. Där? Ja. Ja, det är ju samma sak här. Ett boende är ju att en person bor i ett hus. Det kan ju inte vara boende utan huset. Och där. Ja, i varje hus måste det bo minst en person. Så varje hus måste ha ett deltagande, måste vara med i minst ett sånt här boendesamband. Och det som kan vara lite besvärligt här, det är att få känslan för vad det betyder. Att det här betyder just att varje hus måste det ske minst ett boende i. Det betyder inte att varje hus måste vara med i alla boenden. Vilket skulle vara lite konstigt. Så, nu har vi ritat samma sak som där borta. Men nu är boenden i en entitetstyp. Och om man då vill ha lite mer egenskaper på boendet, hur bra boendet är, vilken vi klassificerar dem på något vis. Ja, överhuvudtaget om det är just boende vi är intresserade av, då kan det vara lämpligt att göra en tidsfilm av det. Och sen sätta de attribut man vill ha på just boende i tidsfilm. Anledning till att man kan vilja objektifiera sambandsgrupper. Det är att man kanske vill ha flera kopplingar mellan samma två saker. Att en person bor i ett hus. Ja, man kan liksom inte bo samtidigt i samma hus två gånger. Det skulle vara lite konstigt. Men säg att vi vill lagra något helt annat. Personer som ser filmen.
eller har sett film. Vi lagrar nu inte vad man just nu, för tillfället exakt nu, sitter och tittar på för film. Utan vi vill lagra att man har sett film. Och sen kanske man vill lagra, ja, hur kul tyckte jag det var att se den filmen. Hur är det? En person kan se många filmer och en film kan ha sett så många personer och något filmbolag. Det här är ju typiskt många till många samband. Men när jag ritar på det här viset, då är det ungefär som en boende där, att ja, en person kan ha sett en film, men en person kan inte ha sett samma film flera gånger. Så om jag försöker rita upp det här med personer och filmer, nu ska det här vara en filmrulle på en sån här film. Jag ska föreställa filmerna. Och jag har sett den filmen, jag har sett den filmen, jag har sett den filmen. Men sen går jag se samma film en gång till. Det går inte att rita med det här. Ja, jag skulle kunna lägga till då att en sorts räkna det här. Men den här kopplingen, den här sambandstypen betyder att då, antingen så har jag sett filmen eller så har jag inte sett filmen. Jag kan inte ha sett den två gånger. Så det går inte. Men vill man göra det? Ja, då kan vi göra en sån här objektifierad sambandstyp istället. Då kan det finnas flera. Ja, precis som det skulle kunna göra här. Det skulle kunna finnas flera olika boenden som kopplas ihop då med samma person och samma hus. Och efter rasten så ska vi ta och rita om det här också som en objektifierad sammanställning. Men det gör vi kvart över sen.